Läget är allvarligt. Vi står inför en tvärnit i svensk ekonomi och både du och jag kommer att påverkas av det här. Men exakt hur påverkas vår privatekonomi och vårt sparande? Jag får väldigt många frågor om det här och tänkte besvara dem för er nu. Hur ska jag göra med mitt månadssparande? Pausa eller spara mer? Ja, svaret på den här frågan, det beror på när du ska ha pengarna. Det är det tråkiga och enkla svaret. Jag tycker absolut inte att du ska pausa ditt månadssparande, men kanske kan det vara bra att ändra fördelningen beroende på när du ska ha pengarna. Men ska du gå i pension om många år exempelvis, eller du har någon annan typ av långsiktigt sparande, ja, men då ska du ju månadsspara på, därför att man kan faktiskt också se den här nedgången som ett bra köpläge. För varje insättning du gör varje månad så får du ju faktiskt fler aktier eller fler fondandelar nu för en insättning. Så att det är ett bra köpläge. Historien visar också att efter stora nedgångar så har det varit bra köplägen. Men däremot om du har ganska nära till du ska ha pengarna, men då kan det vara läge att fundera kring fördelningen lite grann. Men inte pausa månadssparandet, utan i så fall kanske sätta en större del i lite tryggare placeringar som korta räntefonder. Men har du långt kvar till du ska använda pengarna, då är det ett bra tillfälle att fortsätta månadsspara, fortsätta köpa regelbundet så att du inte missar uppgången. Den kommer komma någon gång, vi vet inte när vi har tagit oss igenom det här, men börsen kommer att vända upp och har du pausat ditt månadssparande så riskerar du ju att missa den här uppgången när den väl kommer, och det kan bli kostsamt. Mina pensionspengar går upp i rök, jag kommer att behöva jobba till 80 minst, vad ska jag göra? Ja, för dig som har långt kvar till pensionen, som är i 30-årsåldern ungefär, för dig är svaret enkelt. Fortsätt månadsspara i ditt privata pensionssparande eller i din tjänstepension om den ligger placerad i fondförsäkring där du har valt fonder själv. Så fortsätt ligga placerad i aktiefonder. Börsen kommer att vända upp någon gång, du sparar på lång sikt, du har tid att ha tålamod helt enkelt med att börsen går lite sämre just nu, men jag tror att den kommer att vända upp tids nog. Så att gör ingenting i princip. Och känns det jobbigt att logga in hos banken och se det här blodbadet som vi har haft, ja men gör inte det då. Stick huvudet i sanden helt enkelt och låt det långsiktiga sparandet vara. Är du lite äldre i 50-årsåldern, ja men då är det kanske läge att tänka till. Jag tycker att 50-årsåldern är en bra ålder att egentligen börja se över sitt sparande. Börja vikta om lite grann till räntor för att förbereda sig för pensionen. Men gör det här långsamt, successivt. Se 50-årsåldern som ett startskott för att göra den här omviktningen i väldigt, väldigt långsam takt. Den absoluta merparten ska vara kvar i aktier tycker jag, så att du ändå får vara med på den här resan. Men att du sen successivt då har trappat upp andelen korträntefonder då exempelvis i din fondförsäkring. Men är du i 60-årsåldern, ja men då i den bästa av världar så har du ju redan gjort det här, så att du har en ganska stor andel korträntefonder då och inte har 100% exponering mot börsen. För ditt sparande är ju inte långsiktigt längre, du sparar ju i princip på kort sikt eftersom du förmodligen ska ha pengarna ganska snart. Har du 100% exponering mot börsen, ja men då kan det ju faktiskt vara läge att ändå vikta om lite, ta ner risken, även om det känns jobbigt då efter att vi har haft den här nedgången som vi har haft. Så att sälj av lite grann och sätt in i korträntefonder. Ett annat tips är också då när du väl går i pension att börja ta ut från lågriskplaceringarna först. Därför att du ska inte sälja av allting, alla aktier och alla aktiefonder och lägga i lågriskalternativ. Förmodligen så kommer du att vara pensionär under väldigt många år också, och pengarna ska ju faktiskt också växa under den tiden. Så att lägga över en del, kanske 50% eller så i korträntefonder, så tror jag att du har en bra balans mellan räntor och aktier. Hur påverkar coronakrisen bostadsmarknaden? Min plan är eller var att sälja och köpa nytt. Bostadsmarknaden kan komma att påverkas ganska direkt. Dels så har vi ju fysiska begränsningar som gör att vi kanske inte kan gå på visningar för att vi sitter i karantän. Det som har hänt på börsen där våra sparpengar har raderats ut i ganska stor utsträckning, det kan ju också få psykologiska effekter. Att vi känner att vi vill hålla hårdare i plånboken, kanske inte lägga det där sista budet, eller så har vi inte ens möjlighet att lägga det där sista budet för att pengar som skulle ha gått till en bostad faktiskt har minskat i värde så pass mycket.
Men på längre sikt så är det som verkligen, verkligen har betydelse för bostadsmarknaden. Det är hur svensk arbetsmarknad påverkas av det här. Vi har redan sett varsel. Vi måste vara beredda på att det kommer att den här tvärniten som vi ser nu i svensk ekonomi, det kommer att resultera i ganska mycket högre arbetslöshet. Och ja, det är klart att personer som blir uppsagda, de försvinner ju då som potentiella köpare från marknaden. Så att vi kommer sannolikt att få en effekt på bostadspriserna som kommer att bli lägre. Å andra sidan så har vi ändå en motvikt i att vi fortfarande kommer att ha låga räntor. Riksbankens stora stimulanser kommer att pressa ner räntorna. Dessutom så har bankerna också möjlighet att göra undantag från amorteringskravet. Och allt detta är då för att underlätta för hushållen att få ihop sin boendekalkyl i de här tiderna. Men ska man sälja och köpa nytt så tycker jag att ja, men det här är ju en affär man gör på lång sikt. Det är kanske en av våra livsviktigaste affärer. Jag tycker att du ska göra det här oavsett. Du ska göra det här om du gör ett långsiktigt köp. Men det är bra att ha i bakhuvudet att priserna kommer att vara lite lägre. Å andra sidan så säljer du och köper ju på samma marknad. Men gör ett stresstest av den nya boendekalkylen. Det vill säga, du kanske inte ska ha maxbelåning i det här läget om vi kan få se ännu mer fallande bostadspriser längre fram. Skuldkvoten, det vill säga din skuld i förhållande till din inkomst, hur ser den ut? Alltså maxa inte belåningen, för det gör att du då står bättre rustad ifall vi skulle få se ett fall i bopriserna. Och sen absolut, sälj innan du köper. Då vet du också vad du har att röra dig med. Finns det några aktier och branscher som kan stå emot coronakrisen? Vi har redan sett hur vissa aktier och branscher har stått emot fallet bättre än andra. Hit hör ju de klassiska defensiva livsmedelsbolagen. ICA har gått helt okej faktiskt. Även Axfood som då äger Hemköp. Exempel på sådana bolag som inte gynnas av coronakrisen men som kanske inte påverkas av den här stora konjunkturnedgången som vi faktiskt står inför. Vi kommer ju att behöva fortsätta köpa livsmedel, mat och toapapper som vi ju faktiskt har bunkrat också. Ett annat bolag som brukar stå opåverkat av konjunktursvängningar är fetttillverkaren AAK. Så det är typiska exempel på defensiva bolag och som faktiskt har då levererat lite bättre. Ett annat exempel är skogsbolagen. En del skogsbolag kan vara ganska konjunkturkänsliga. Men ett bolag som Holmen exempelvis har en stor kartongverksamhet och den är inte lika konjunkturkänslig. Och dessutom så äger man ju mycket skog, alltså man äger realtillgångar i form av skog. Man har en stark ägare i ryggen och Holmen har ju faktiskt också gått lite bättre än vad börsen i sin helhet har gjort. Överlag så tycker jag att man i det här läget ska leta efter bolag med styrka, som visar styrka, som har starka balansräkningar, låg skuldsättning. Det här är bolag vars underliggande verksamhet då egentligen går starkt, även om de trycks ner nu i den här nuvarande oron. Men det här är aktier, den typen av bolag som har den här underliggande styrkan, det kommer också vara den typen av bolag som vänder upp först och som kommer att ligga i täten när börsen väl vänder upp. Vågar man placera sina pengar i aktier och fonder nu? Tänk om det går ner ännu mer. Ja, självklart ska man placera sina pengar i aktier och fonder så länge man sparar på lång sikt. Historien har visat att stora nedgångar ofta ger bra köplägen att köpa in sig på. Har du inte startat ett månadssparande än exempelvis, då är det här faktiskt ett guldläge att komma in på lite lägre nivåer. Du får fler aktier, fler fondandelar för din månadsinsättning. Men se till att det handlar om långsiktigt sparande. Det är bara den typen av sparande som ska vara på börsen, därför börsen är riskfylld. Det har vi sett nu, det kan svänga väldigt fort. Men sparar du på lång sikt, ja, då har du råd med de här svängningarna och förhoppningsvis så kommer börsen att vända upp och gå bra på sikt. Men se till att ha en bra riskspridning och som sagt en lång placeringshorisont.